Ja, ja, åttans tabell records direkt ifrån en gata nära dig. Dags att köra brorsan, check this out. 8, 16, 24, 32 och 40. 48, 56 och 64, 72. 8, 16, 24, 32 och 40. 48, 56 och 64, 72. Jag har just lyssnat på gangstertabellen, min syster. Berätta för småsyskonen.